Basse, två mål. Det är inte varje dag, va? Nej, det är det absolut inte. Det var roligt att det hände idag. Berätta om målen. Ja, det första är ju riktigt snyggt passasels som jag bara trycker till och får bra tryck på. Det andra är väl kanske inte världens hardaste skott, men det går in. Det är det som täller. Så det blir sex i hela serien, va? Vad menar du? Sex mål. Ja, sånn, ja. Ja. Mm. Så jag är väl inte världens största målskytt, men plötsligt så blixtrar det till. Men du ser ut att vara i stark form. Ja, det känns bra ut. Jag tycker hela laget känns riktigt bra ut. Så vi får fortsätta köra på det vi har gjort nu, så får vi hoppas att vi klarar att vinna. En sån här seger, vad betyder den för fortsättningen? Så klart det är viktigt att få en seger, men vi vet att det kan vara många matcher kvar, så vi får bara fortsätta restituera och jobba vidare på. Kom Brynäs ut idag ungefär som du trodde, eller? Ja, vi har ju haft strulen tidigare år, och så är liksom det, vi var en... Alltså, de gör två mål i powerplay. Klart, det är sånt som händer. Men när startar så kommer tillbaka igen och vinner matchen. Du, gå in och få lite mat och ladda batterierna till lördagen. Gör det. Tack. Nej. Ja.